Men Pauline Göteberg, nationell samordnare i offentlig upphandling vid Sveriges landsting, menar att priset på människor och miljö på sikt blir högre om man fortsätter använda sig av de här kopiorna. Jag tror man måste se till att kortsiktigt så kan det här ses som en kostnad. Men jag tror långsiktigt så är det här en av de viktigaste investeringar vi kan göra. För att det här kommer att kosta samhället och hälso- och sjukvården och det mänskliga lidandet oerhört mycket om vi inte gör någonting idag.